Vad tycker du om filmåret 2013? Har du hunnit se någonting? Nej, jag är till i den kategorin som arbetar jag till. Så jag är inte någon konsument överhuvudtaget. Nej. När det gäller vare sig teater eller film. Jag står antingen framför kameran eller läser manus eller framför någon annan på scenen. Så att jag har inte sett någonting. Ja, vad skönt, för någon måste göra det också. Annars blir det ingen guldbaggegala. Ja, framförallt så har man ingen åsikter om någonting. Och det Nej. Känns jättebefriande faktiskt. Vad tror du om kvällen då? Vinner du? Ja, det vet jag inte. Det får vi se. Om jag önskar någonting så är det kanske publikens pris är det som är det tyngsta som man känner att oj, då skulle det smälla. Mm. Med tanke på alla rekordsiffror som rullar in hela tiden så är det är väldigt overkligt att ta in. Att man, det kommer siffror som rekordfilmer har på ett år har vi på 3 veckor. Mm. Och då blir det väldigt svårt att hantera. Det blir svårt att vad ska det sluta och vad konsekvenser förlåt och allt sånt där. Så att vi vet, vi går bara på mål hela tiden i vårat gäng. Först och främst, stort grattis för att det här priset du ville vinna. Ja, det var ju det. För det andra sket du lite i. Ja, skit gör man inte, men det är inte så viktigt. Och det är ju filmen som man vill liksom... Och man gör ju film för publik, för biobesökare. Ja, och det har du ju fått. Ja, ja. Och när de liksom väller in till salongerna och man får tittarnas pris och allt sådär, då blir man ju... Ja, då är man hemma. Det är du är lite stolt ikväll då, eller? Ja, jag är faktiskt ganska mallig, det är man att säga. Mm. Men det känns som att allt du tar i blir guld. Alltså, du säljer ju alltid ut på innan rep, allting. Mm. Och det här blev succé. Mm. Kan du ta i micken så kan den förvandlas till guld, kanske? Ja. Titta så. Nu kan du sälja den här för hur mycket som helst. Så jävla värt är det. Okej, om alla tittar här på den här jättestora...